Emma har fixat till. Nu så Kalle har kommit hit också. För han uppskattar vårt umgänge. Men jag syns inte. Nu ser det genast mycket bättre ut. Om jag inte tittar in, kommer jag titta bort. Så jag kan försöka sudda lite också. Du sa att det ser ut som en blå tira här. Men det syns inte nu när du har den kepsen på. Alltså, min hund pussar mig hela tiden. Han är så god. Vi fick inte lyssna på vår låt. Ser du hur jag ser ut, Emma? Jag har gråtit floder idag. Jag har gråtit hela dagen, Emma. Ja, jag ska ha lite sån ball, tänkte jag. Och den på det här hållet. Kolla. Men vänd min med, jag vill också vara ball. Nej, ska jag så här. Kolla. Nu. Men Emma. Kolla. Jag. Yo! Emma, ska du ha den på det hållet? På studenten så hade jag min studenthatt. Jo, där var du. Vänta, nu åkte mitt... Hallå? Kolla, ser du? Hallå? Vänta. Kan vi radera mitt skratt? Nej, det går ju inte. För att det är ju inarbetat. Du är ju 29 år gammal. Det kan vi inte ändra på nu. Det är för sent. Det måste gå att ändra. Fattar du väl? Nej, men Emma, det är för sent. Nej. Jag vet inte vad jag pratar för dialekt, nämligen. För alla säger att jag pratar... de säger att jag pratar... jag måste säga så här. Väldigt många tycker jag pratar skånska. Men väldigt många fler tycker att jag pratar småländska. Sen har vi den grupp som tycker att jag pratar... halländska. Sen finns det de som har sagt att jag pratar norrländska. Ska jag då vara lite udda? Ja. Alltså, vad pratar för dialekt? Vad händer? Det stänkte här. Spottade du på mig? Nej, shit, det var jag som spottade. Vad ska vi med den här till? Golvet! Lyssna på mig. Vet du vad jag tänker? Du, på, så. Ja. Freak. Sätt in kontakten då, som den ska jag sitta. Jag kommer inte ihåg vad vi pratar om. Som den ska sitta, man. Nej, hissen går inte alltid hela vägen upp. Nej, det hos mig. Där satt den i målen! Catching! Vad skulle du säga nyss? Du skulle säga någonting. Vänta. Det kommer tillbaka till mig. Hitta tillbaka till tråden. Det grenar ut åt alla möjliga håll. Vad det fan nu? Nu försvann det totalt. Vad pratar vi ens om? Det är nu man skulle vilja spela tillbaka i klippet. Typ, vad... Kolla nu här. Ska vi titta på klippet och titta vad vi har sagt? Okay. Nu är det reklam på tvn i bakgrunden. För nu sitter Roland och Roland har stängt av vår musik. För de sitter och tittar på Doggy Lito. Ja, alltså faktiskt. Det är alltså, helt respektlöst, tycker jag. Vad är det? Det är... 30 minuter kvar. 12. Och då ska man ju börja kolla så hur min panna ser ut. Ja, och jag har inte sminkat ens klart. Kolla. Men det här smink från igår, Emma. Nej, men gud, det stör mig att jag inte kommer ihåg vad vi pratade om. Vad gjorde du? Vad pratade vi om? Du skulle berätta någonting för mig, sa du. Och sen så bara tappar du helheten. Jag tappar tråden. Jag är ledsen. En cig på det. Nej, vi tar och så tittar. Sen fixar vi oss efter vi det. Vi tittar på det här klippet och bearbetar benar upp. Vad har vi sagt? Ja, anteckna. Kan vi inte anteckna i mitt block vad vi ska prata om? Och jag så är det så här, vad det var vi skulle ha pratat om. Vi måste börja med det här att vi ska prata varannan gång. För vi pratar i munnen på varandra. Eller hur? Det har vi på band nu. Alltså faktiskt. Det har vi förra klippet till exempel. Alltså där pratar vi väl, alltså det är bara kommunikation utåt. Det är aldrig... Ja, men det går ingenting in. Bara... Nej, alltså det går ju inte... Vissa grejer, utåt går det ju, men det går ju liksom... Om det är 100% utåt, som ni hör nu, om det är 100% utåt så är det vad? 70% in kanske? Så pass. Är det inte tvärtom? 90% ut, 5% in. Vi berättar ju om samma saker för varandra hela tiden. Det är en grej som jag har reflekterat över. Att jag har berättat samma grejer för dig nu. Typ tre gånger tror jag. Alltså tre gånger tror jag nog jag har berättat om min midsommarfirande. Att grannarna skickade hem mig för att de skulle knulla. De bor förresten här inne. Och vaknade en morgon av att det klappade. Så här. Och så hör jag såhär. Vad gör du med mina kläder som jag har fått av dig? Ja, men du tar ut en grej.
Och tar vi glaset. Ja, vad fan det är. Jag har glömt att det stod där. Varför ska du hålla på? Det är den här tror du har haft innan en gång. Jag har gått omkring i trosor hela kvällen. Men nu har jag ett... här? Yes. Mycket finare blomtyg. Vad är det? Det är ett haltonäcklinne. Det är väldigt mycket linne och toppar. Kan du inte sätta på det på mig på riktigt? Inte så här liksom halvdant. Men du kan inte sitta mot sängen då. Nej, men klä på mig det som man ska. Ett litet barn. Jag lyfter upp armen, du trä på. Du ska ha utan på den här linnen. Ja, vi kan inte näcka av det helt kanske. Bronk och bängen. Men det här är rätt så tajt nu. Så men vänta, är det saker in liksom? Men vänta. Saker in liksom. Du ser helt livsfarlig ut. Ja, okej. Okay. Ska jag vända den du bara suck it in. Men den är skittajt. Alltså, okej, okay. Men då, vänta, då får jag lägga ner mobilen. Vi ser taket. Nej, vänta. Klä på mig. Okej, okay, vi lägger den här när vi klär på henne. Oh. Nu, så. Fy fan, vad smal du är. Jag sa, varför fan är ni taget? Vad gör du med mig? Du får ju... Okej. Okay. Vi sitter och försöker få på ett plagg på mig. Och det här blir Emma jättesnyggt. Det här tycker jag. Fy fan. Alltså, fan vad snyggt. Så. Jag måste se ut så här. Det skålar vi för. Happy new, vad heter det? Vi har passar vi jättebra på det? Jo, alltså faktiskt. Nej, oj, vänta lite. Fan vad tajt. Alltså, ska det sitta så här tajt? Ska man inte få andas och få luft liksom? Det är liksom, nu är det så här. Nu måste du klara med det här, för nu har jag varit annöd. Så du men, satte på med det här, så klä av med det här nu igen, nej, snälla. Ursäkta att jag inte har dem här. Nej, men de är ju vägar, jag ska förminska dem. Vänta, dra. Och du bara, vad jobbigt. Dra då, för fan. Emma. Jag lyckas filma så jävla bra där. Fast jag är så jävla nitan. Emma, det här är, oh, jag är utvecklingsstörd. Jag rör mig inte. Det är som du. Fel inne. Så här är det att jobba med utvecklingsstörd. Så. Tada. Nu är linnet av. Vad är vårt vin? Jag här är vinet. Vet inte, jag behöver det. Efter den här passen. Men hallå, fick jag lite eller? Mm. Oj. Nu går du och fyller på den. Vad sitter du och pekar med hela armen? Hon tar typ på ett vin. Här, varsågod. Men då har vi en bagging box. Vi kör, alltså vi kan ju inte köpa en flaska vin. Men den är... Nu dök vi upp klockan 5. Varför är du ledsen? Nej men, snäll lilla gumman. Vi har 2 liter vin till. Jag vet inte vad vi har en. Nej! Kom hit. Nej men jag dricker inte rödvin. Vänta lite. Stopp på belägg. Emma då, som vi har sett ett filmklipp där hon... radar upp sina kläder lite som ett freak så här. Alltså perfektionist på ett positivt sätt. Och jag ska ju inte sitta och gnälla för att här inne är det ingen reda. Här bara drar vi ut kläderna så här och så bara tar vi på det vi fick tag i. Och då ser vi att de här byxorna som jag håller här hemma, de tog jag i Gamla stan i en soptunna. Det är ett par såna här. Vad heter men det här? Men här står shot. Emma, vad heter det här? Det heter... G-star. Byxor. Jävligt snygga. Lite häng. Knappar hela vägen. Varför har man slängt ett par här? Såna här snygga byxor som passar mig perfekt. Ser du hur jag ser ut, människa? Jag måste ta ett foto. Man, då trycker man där uppe samtidigt som mitten och så tar jag där. Vänta. Vi tycker att man kan ta kort samtidigt som vi filmar. Men du tror inte ens om fan. Jag får ju ingenting. Du tar ju allting i jävla mask. Jag tror ingenting. Kolla.
Nej, vilken sukt. Där tog jag ingenting. Emma, kan inte jag bara få gå och fixa Max, mitt smink? Kolla hur det blev. Jag tror det blev bra. Du vill ut. Alltså, du så här. Varför ändrar den inte? Hallå? Hallå, vi filmar ju. Vad håller du på med? Den vi ska ta foto. Varför vill inte aldrig tekniken? Men varför har du stått och... Oj. Men alltså, Emma, tekniken! Kolla på mina bajsbruna. Ser du? Vad håller du på med? Men nu är det så här. Att det är millenniumskifte. Då går man in på toaletten! Jag vill inte höra tvn! Så här. Emma, kom. Du får hänga på, liksom. Och fixa till huvudet. Lite vatten och bara, jag tror jag är ganska sexig nu. Passa på att spotta. Kanske dricka. Vad fan, fräscht och gott det var. Och sen tar man spray så här. Man får ju ta bort alla fläckarna också. Tar man fram min barbapappa så här. Men jag fattar inte varför jag är så himla mörk. Alltså under ögonen. Ser ut som ett jävla crackljud. Men alltså, vad skrattar ni åt? Nu börjar jag undra här. Liksom, vad håller ni på med? Hallå? Vad är det som är så roligt? Hallå? Sitter ni och kollar på veckans brott? Och kollar på vem vi är miljonär för fan. Ska vi ta en sikt? Vilka idioter vi är lag med här, Emma. De sitter och kollar på vem vill bli miljonär på nyårsafton. Vad har de mer kollat på? Jo, nej, hallå! Vad är det? Ja, men... vad gör du än? Vänta, kom Emma. Ställ upp. Kom, du ska få min barbapappa. Så här, bara gnuggar hela face med mitt jävla spott. Så här. Vänta, slå inte bort all foundation. Nej, men slå. Nej, jag smäller i röven. Men kan du sluta? Oj, är det tyst nu? Nej, jag slår ju i. Shh, men du tar ju på allt som är det jag är. Nej. Jag kan gnugga själv. Det kan du, tycker du? Det försvinner inte. Nej, men vänta. Då har jag en BAFTA. Sådana. Men sluta, jag har ju på hela näsan. Din hjärta, du går ut. Lyssna på det. Nu ska jag ifrån. Vi är inte roliga med tvn, roligt. Jag knockar jävla time out. Emma, sätt på musik. Musik. Emma, sätt på musiken. Nu sätter du på musiken. Ja, men sätt på. Jag bara känner så här. Om det finns någonting övermäktigt heligt där uppe. Hjälp mig nu. Jag behöver kraft och styrka och klara det här. Gå igenom det. Men sluta beklaga dig. Jag har blivit skallad. Jag har kollapsat 25 gånger idag. Kan du inte bara undra mig lite? Vet du vad jag smällde i mina ögon? Jag smällde i detta 2 gånger idag. Du lockade mig nu. Och innan lockade jag mig själv i de här. Ja, men det kommer jag ihåg. Och vi får inte lyssna på musik. Nej, för de är idioter. Vad händer? Varför skrattar du? Håll. Du är svart i näten. Jag ska ta oss in. Jag hittar min telefon. Vad drar hon?